This is possibly the happiest time in Dawit's life. He's a newly married, popular author who discusses politics and dreams of starting up an association of Eritrean authors. He writes plays for adults and children. På en måte en veldig, veldig viktig stemme og person I teatermiljøet og I kulturlandskapet I Asmara. Come the mid-1990s, Eritrea is seething with culture and political debate. President Afwerki introduces a press law and new independent papers start to flourish. The first and biggest of these is Setit. And it's Setit that snaps up Dawit, first as a writer and then later as a part owner. Setit had already had a happy Abertrazolo. ስለዚህ ሰቲት ከዓ ከይትነቅጽ ጠጠው ዘይትብል ከይትነቅጽ ናይ ማዕከን ዜና ማለት እዩ Det som är så beklagligt tycker jag att vi har spilt så många år eller han har spilt så många år av sitt liv för att det har varit så tyst om honom och det kan också innebära att den, alltså, från början den eritreanska staten ja, men det är ingen som bryr sig om detta I Sverige ändå kan väl hålla honom lite till Ett förhör trodde jag tar 45 minuter max men här Minst 45 månader, utan en enda fråga. Jag vet inte varför jag är I fängelse, tyvärr. 41-årige David Isak greps 2001. I två år har David Isak nu varit inspärrad på okänd. Vi vet inte om han lever, inte ens hans bror vet om han lever. Det senaste var att han hölls på ett fängelse I Asmara. Efter 3,5 år I fängelse I Eritrea. De svenska och eritreanska journalisterna deltagit I frihetskampen mot Etiopien. Den svenska medborgaren har nu suttit fängslad I nästan 4 år utan en rättegång. Enligt de nya uppgifter som TV8 nu kan publicera har situationen för David Isak allvarligt försämrats. We don't consider him to be a Swedish citizen. He did a big mistake. He is accountable for what he did and I don't waste time about knowing where he is and what he's doing. We don't release them, we don't take to trial. Det är det vi säger, stopp. Nu måste det inte fortsätta det här. De vill ju ha tystnaden. Det är deras vapen, det ligger I deras kultur. Tystnaden, man ska inte säga något, man ska inte ifrågasätta något. Utan bara tyst. Läka kom ju ut så här. Så när jag mycket är. Jag är där och kör. Jag ser vapen. ولا قل ناي دغام غير لي يلو سبب مقبي متسائل تسيغة نعم لا سبب بيحول